Sveriges framsida, lilla London är vad jag kallar Göteborg. Ja, lilla London, betoning på lilla i sådana fall. Nej, men jag skojar. Men du var negativ. Jag gillar Göteborg. Men jag gillar Göteborg, inte att Göteborg är en dålig idolstad. Förhoppningar om Göteborg. Varför skulle jag ha det? Den här stan har aldrig levererat. Nej. Tack för att du kom. Och nu efter 10 år med Idol, varför skulle Göteborg börja leverera helt plötsligt i år? Den här stan kunde vi lika gärna struntat i att åka till. Jag tror att det kommer komma in någon som blåser dig av stolen och du kommer få äta upp det du just har sagt. Det tror jag. Någon gång måste det ju faktiskt vara Göteborgs tur. Och jag håller tummarna för 2014. Ja, Laila verkar försiktigt optimistisk. Vilket man inte kan säga om Alexander. Ja. Jag kan säga så här, Anders. Ja. Det är vi som får liksom stå för hoppet här idag, för Alexander har inget hopp. Han Göteborg, de stolta medelmåtternas stad. Ja, kanske kan Alexanders hårda ord fungera som tändvätska. För det känns som att den här stan inte kommer att vika ner sig i första taget. I år, Göteborg, 2014! Då har det blivit dags för göteborgarna att visa vad de går för. Är ni beredda? Ja!